Ja, Dino Viganovic, klar för Formula Regional European Championship. Ett mästerskap på nivån mellan Formel 4 där han tävlade i fjol och FIAs internationella Formel 3-serie. Relativt nytt mästerskap, introducerades 2019. Prema Power Team som Dino kommer att tävla för även i år har vunnit serien båda de föregående åren. Det ska bli mycket spännande att följa Dinos framfart där i ett fortsatt samarbete med Ferrari Driver Academy också. Jag har pratat med Dino och han själv säger så här. Ja, Dino, klar alltså nu för Formula Regional European Championship denna säsong. En klass på nivån över Formel 4 där du ju tävlade framgångsrikt i fjol. Vad innebär det här steget för dig? Jo, det är ett speciellt steg att kliva upp från Formel 4 till F3 Regional i år. Speciellt en stor skillnad i bilen tycker jag från Formel 4. Och det kommer bli kul att få köra på de nya banorna i år. Och väldigt stora F1-banor som jag kommer ha fördel till när jag kommer upp i högre klasser. Vi kommer till det alldeles strax, men du betitlar själv mästerskapet som F3 Regional och det här är ju i praktiken ett Formel 3-mästerskap. Bilarna är Formel 3-bilar och du har testat Formula Regional-bilen vid ett par tillfällen nu under vintern. Hur skulle du säga att den skiljer sig främst mot Formel 4-bilen som du har kört tidigare? Jo, men jag tycker att det är en rätt stor skillnad och man kan lära sig väldigt mycket av det. Att man känner verkligen downforcen i bilen och man kan ändra väldigt mycket på bilen gällande aerodynamiken. Till exempel om det blåser ganska mycket så kan man verkligen känna det i bilen att bilen börjar röra på sig. Så nej, jag tycker det är roligt att känna skillnaden mellan bilarna när man kliver upp ett steg med downforce och inte bara i kraften i motorn. Det känner man ju självklart också, men det är inte det som är den största skillnaden tycker jag. Det rör sig om ungefär 100 hästkrafter mer än vad du är van vid från Formel 4, men är det främst på den aerodynamiska sidan då menar du som den här bilen skiljer sig? Yes, jag tycker att det är där mest och vikten i bilen den är tyngre och den är mycket tyngre att styra också fysiskt. Och så får du köra med Halo nu också. Ja, precis. Det blev lite komplicerat att komma in i bilen i början, men annars nu har jag blivit van vid det. Du tangerade ämnet själv tidigare, men kalendern i Formula Regional European Championship är ju väldigt intressant. I år, inför den här säsongen, så slås det här mästerskapet ihop med Formula Renault Eurocup. Det blir alltså en unison, ännu starkare seriestruktur runt Formula Regional. På kalendern har vi två stycken Formel 1-support-event, Spaniens och Monacos Grand Prix, Dino. Hur känner du just nu inför den faktiska förutsättningen att få tävla på Monte Carlos gator om några månader? Jag tycker det är grymt kul att få den chansen att köra med Formel 1 och större klasser, men speciellt Formel 1 som jag har sett upp till och jag ser fortfarande upp till det och det är mitt mål liksom. Och att köra på en bana som Monaco med Formel 1, det är en väldigt speciell känsla att få göra det tror jag. Nej, jag tror alla banor på kalendern är Formel 1-banor, så det är en speciell känsla i sig. Och du blir ju kvar med samma team också som du tävlade för i fjol, Prema Power Team, mästare i Formel 4, också regerande mästare i just det här mästerskapet. Och lite intressant nog så vann Prema Formula Regional i fjol med Gianluca Pettecoff som jag vet att du faktiskt delar bostad med när du spenderar tid i Italien. Så honom gissar jag att du kanske har fått ett och annat tips ifrån. Jo, men det är klart att det är en fördel att ha ett av två i mästerskapet i huset. Så man kan få bra tips från dem och det är skönt att ha dem här som jag kan fråga grejer om, för de är väldigt erfarna i den klassen. Nej, men jag tycker det är väldigt bra också i teamet att jag är kvar i teamet. Jag tycker det är väldigt bra team, väldigt familjevälkomnet team. Så nej, jag tycker det är väldigt kul att få den chansen att vara kvar i teamet i Prema.
och att ha det här stödet från andra FDA-förare. Ja, även Arthur Leclerc som ju blev tvåa i mästerskapet i fjol är ju också, precis som Petter Koff och du själv, en del av Ferrari Driver Academy och ni bor tillsammans som du säger. Hur ser uppladdningen ut från och med nu så att säga? När räknar du med att sitta i bilen nästa gång? Nästa gång i bilen blir ju om 2 veckor när vi kör i Dubai. Så testet inför Dubai blir det. Så vi kommer köra simulator och vi kommer kämpa hårt att vi är där förberedda inför säsongens första race. För du ska ju köra de 2 första deltävlingarna i det asiatiska Formel 3-mästerskapet där man använder precis samma biltyp ska sägas om bara några veckor i Dubai och i Abu Dhabi. Är det en ren förberedande exercis eller finns det någonting annat ni vill ha ut av de gäststarterna? Nej, jag tror det är bara att försöka lära sig så mycket som möjligt innan den riktiga säsongen börjar. Där vi satsar på. Så att lära sig så mycket som möjligt. Komma in i bilen och att bara känna sig trygg i bilen och få ha med dig in i säsongen. Någonting särskilt du ser särskilt mycket fram emot inför i år? Kanske banorna. Jag tror det är väldigt speciellt att få tävla på de banorna som man kör Formel 1 på. Och det är en väldigt stark serie så att säga. Så det är väldigt bra konkurrens och tycker det kommer bli intressant och kul.